rymmen ikväll. Hårdrockarhjältarna från Dalarna, Jalle Östman och Heavy Stentepp. Dessutom grannfruarna från Norrtälje, Ann Jonsson och Eva Olsson. Välkomna till säsongsavslutning för På rymmen. Det här är Putte och Minus som faktiskt inte kan färga ur sitt hår, eller hur? Det är kört. Det är kört. Ja. Grabbar som har mer gifter i håret än vad som finns i Hallandsåsen. Om ni hoppar upp och sätter er i soffan hos era fruar ska vi tala med dem sen vart ni ska få bjuda dem på resa. Vi har naturligtvis två stycken rymmarpar som är ute. Det är inte bara våra rekordrymmare som är här. Utan vi har också i en telefonkiosk någonstans, Jalle och Heavy. Ja, tjena, Martin. Ni är er lika. Ja, oh. Vi tror det. Och så just den här tofsen framåt. Vad trevligt. Ha. Ja, det kan jag lägga bak. Nej, den ligger fram. Det blir bra det. Den ligger. Den är fin. Det blir jättebra tycker jag. Jag tycker inte du ska ändra på den. Ha. Nej. I den andra telefonkiosken så har vi det nya rymmarparet från förra veckan, Ann och Eva. Hej. Hallå, hallå, hallå. Ni har inte haft någon brist på smink, va? Nej, ser du inte vad vackra vi är? Ja, jämfört med Jalle och Heavy så är det en viss skillnad om man säger så. Att det kan vara så himla kul i en telefonkiosk. Och hur det blev så här. Vi är jätteroligt. Ja. om ni bara väntar där så ska vi fixa till det här, tjejer. Det beror nämligen på att det blir så här. Det berodde på att det såg ut så här förra veckan. Dalmasarna Jalle och Heavy bjöd på en strålande rymning och klara sig i telefonkiosken till allas glädje. Rymmarveteranerna Minus och Putte åkte ut efter 4 veckor och var nästan tacksamma för det. Nytt par ut är rospiggarna Ann Jonsson och Eva Olsson. Lycka till! Ja... Vinner man 175 000 så är det någon som ska få del av det. Och i det här fallet så är då Helena och Camilla välkomna. Tack. Ni tog hand om hemmet i en månad och barn och alltihopa. Mm. Och så såg ni dem varje fredag. Mm. Hur är det då? Sitter man bara och längtar eller så här, kämpa för vi behöver stålarna? Eller hur tänker man? Är det delad mening? De hade gärna fått fart ut en vecka till. Ni hade behövt pengarna. Ja. Ja, men det kanske finns något annat TV-program. Bingolotto eller något. Ja. Nå, ni har blivit lovade en resa. Vart tycker ni att de ska bjuda er, grabbarna? Långt bort. Långt bort, ja men vi har räknat lite. Och på 175 000 så blir det ungefär 100 000 lök var. Eller tillsammans då efter skatt, va? 100 000 är 50 per familj, ni måste ju åka tillsammans. Vart ska ni åka? Västindien. Västindien? Det är planerat. Det är, aha, vart då? Ja, jag vet inte. Vad säger jag? Nej men strunta, inga stora drag, bara detaljerna. Vad har ni tänkt er? En lyxtillvaro? Eller ska det bli en egen strand? Eller vad ska hända? Eller liksom ett ruffligt vandrarhem? Eller vad ska hända? Det blir skasemester i alla fall, det vet jag. Så får de ta hand om barnen. Här ska bytas blöjor. Ja. Och här ska göras annat. Ska ni göra något annat? För det, menar, det blir lite pengar över där. Ja, det ska vi shoppa för. Det är en alldeles korrekt inställning. Nå, ni fick alltså en månadslön på 50 000. Var det värt det? Absolut, värt varenda minut. Vad var det roligaste under de här 4 veckorna? Ja, alla vänliga människor som hjälpte till. Det var helt otroligt vad det ställde upp. Var det någon skillnad i början och slutet? Nej, det blev igenkänd. Det gick inte att gömma sig sista veckorna. Det var omöjligt alltså. Ja, det finns inte så många frisersalonger som ni inte har besökt heller. Nej, nej. Ja. Och anledningen till att grabbarna egentligen klarade sig så här bra, det var att de följde de regler som vi har uppställda, nämligen de här. Rymmarna får bara resa med allmänna kommunikationer som buss, tåg, flyg eller taxi. De får gå till fots eller cykla. Men rymmarna får inte lifta varken med privatbilar eller yrkestrafik.
Rymmarna får aldrig stanna i en kommun mer än 24 timmar. De får aldrig korsa sin egen resväg eller återvända till en kommun de redan varit i. Rymmarna måste rapportera sin position till spaningsledningen 3 gånger om dagen, morgon, middag och kväll. Rapporteringen sker hela tiden med 1 timmes fördröjning för att ge rymmarna försprång. Mellan midnatt och 6 måste rymmarna vila och då får de inte lämna sin sovplats. Om rymmarna bryter mot reglerna eller om de blir filmade av spårhunden förlorar de sin dagsvinst. Allt rymmarna gör måste filmas och banden ska skickas in varje dag till TV4. Enda gången rymmarna kan åka fast är under direktsändningen när de står i en telefonkiosk någonstans i Sverige. Men spårhundarna är ute efter dem hela tiden och vi har ju hela under den här scenen alternerat mellan olika spaningsledare här i studion. Och eftersom Göran är ute så är Sofia inne. Sofia Eriksson, välkommen för dagens spaningsledare. Ja. Ni håller på för fullt att jaga, vet jag. Av den här tiden som ni är spårhundar, om man komprimerar det här till 1 timme så att säga, hur stor del av den timmen sitter ni i telefon? Oj, säkert en halvtimme. Det är otroligt mycket och jag har läst alla de här varnande grejerna, texterna i kvällstidningen där man säger att man blir glömsk av mobiltelefoner. Och jag känner det. Jag kommer nästan inte ihåg vad är det vi ska göra här. Jag kommer på det också, när man sitter i bilen så ska man ha en sån här sladd upp i örat. Ja. Därför att det är farligt att lägga den vid känsliga körtlar. Mm-hmm. Och så lägger jag telefonen mellan benen, men det är inte så bra. Alltså, jag slutar med det. Ja. Okej. Ni behöver hjälp ikväll, men innan det här telefonen som jag inte tycker så mycket om, vad är det konstigaste du har varit med om? När jag har varit ute och jagat. Ja. Jag tror att man blir rätt fascinerad över alla människor som ljuger. Alla, det kan alltså vara hur avancerade jag jagar Dan och Daniel och jag omkring en stad där det var säkert 20 personer som hade liksom mötts på kvällen och pratat sig samman om hur de skulle ljuga. Och de var inte ens där i den här staden. Och då, det är ju helt galet, helt enkelt. Vill ni ljuga eller vill ni tala sanning så kan ni alltså ringa det här telefonnumret 08 640 14 00 om ni vill hjälpa spaningsledningen att få fast Jalle och Heavy och Ann och Eva. Men det tror vi in i längsta inte att ni vill. Ha, lycka till med spaningen. Vi ska få träffa 2 stycken naturbarn. Det utnämnde vi dem till förra veckan. Och här kommer de. Det är Jalle och det är Heavy. Heavy har stått för tänkandet, strategin och de smarta lösningarna. En strategi vars genomförande aldrig går att rasera, även om Jalle har gjort sitt. Jag har alltså köpt 3 tandkrämstuber förra veckan för han har glömt dem på olika ställen. Och flera snusdosor han glömt. Han lägger liksom iväg det på en helt fel ställe. Så han glömmer av det hur det som helst. Då blir jag lite arg på honom. Jalle är den stora charmören. Han har lagt världen för sina fötter och fått över folket på dalkararnas sida. Heavy har varit ekonomen. Han har en himla charm när det gäller busschaufförer och tågchaufförer som vi inte hade en aning om att han hade innan vi åkte ut på rymmen. Men han fixar nästan gratis att åka överallt. Han bara kliver på och säger, tjena, jag är från Dalarna, kan ni ge mig ett lite schysst pris till vart vi nu ska? Så fixar de det. Vi kör samma taktik som förra veckan. Vad var det? Jag tror att eftersom inte vi vet själva vad vi ska, så vet inte sanna det heller. Inte en aning. Ingen aning, ingen spaning. Jalle och Heavy, ni är alltså ute på er andra vecka. Och var står ni någonstans? Var befinner ni er? Vi är i Halmstad. Ni är överens om det i alla fall? Ja. Ja, där fick vi ett litet bildplock från dem. De försvann som en avlöning. Men det klarar vi oss utan tills vidare. Därför att vi drar ändå igång tiden. Och syns de inte på bild så blir de... Ah, där är ni ju igen! Yeah! Är ni på bild så finns ni. Då startar vi klockan nu. Okej. Okay. En timme kvar. Klara sig grabbarna. Så är det en långt bort i stan. Massa pengar. Okej, okay, då går vi till Sanna Gutestam. Spårhund ute i kylan. Hej Martin! Hej, var är du? Jag står invid Nissan strand i Halmstad. Ja, och du har 67 stycken telefonkiosker. 67 ja. Telefonkiosker. Där åkte halsduken, är du.
som du ska leta rätt på. I en av dem finns Jalle och Heavy. Ja, och jag ger mig ut med en väldigt kluvna känsla, Martin. Varför då? Därför att de här grabbarna, de är så gulliga, de är så mysiga, de är så trevliga, de är så söta, så att det är knappt jag vill sätta åt dem. Fast, å andra sidan så är ju just därför det är en väldigt god anledning att komma närmare av också. Jag vet det, det är ett smutsigt jobb, men någon måste göra det. Ja, exakt. Precis, ja. Det måste vara tufft. Ja, du har alltså 67 telefonkiosker i Halmstad. Lycka till. Tack så bra. Ta det lugnt, Susanna, ingen brådska. Det var Jallo och Evi som inte tyckte att det var någon vidare värst idé att gila iväg. Ja, nu vi ska få träffa det andra paret som är ute. Det är Ann och det är Eva från Norrtälje. Gapat efter mycket har hon gjort sedan uppväxten i Roslagens huvudstad Norrtälje. Redo för äventyr kastade hon sig ut i vida världen och hamnade nästan direkt på revyscenen. Men en last har hon tagit med sig genom hela livet. Jämt läppstift. Det kommer hon att gömma någonstans, det kan lova. Det ska med ut. Jag bara så. Alltså kan inte hon leva. Så hur jag ska ordna det under den här resans gång? Det får vi se hur vi löser det problemet. Men det finns ju såna här prover i affärer och sådär. Och... De första tramtagen togs i Sundbyberg för denna partypingla som senare styrde kosan mot Norrtälje. Med stor aptit på livet och fysiska aktiviteter har Eva gett sig i kast med både djur, puck och boll. Hon har omdömet och klurigheten i blodet. Hon är fruktansvärt intelligent. Hon är så där, hon tänker alltid för hon gör någonting, va? Och sen så säger Eva att jag är smart, men vi vet inte om jag är. Ja, men det är mest. Jag tror mest att det är positivt att jag kan pusha på Eva där lite. Jag säger något och så säger Eva ja. Nej, jag skojar. Det var det dumt. Du måste ha hört. Ann och Eva. Ja. En med läppstift och två som skrattar. Ja, precis. Ni ser nästan ut som systrar där faktiskt. Jag vet, häftigt. Ja, okej. Jag vet att ni befinner er i en stad som vi har varit i förut. Var är ni? Karlstad. Ni är i Karlstad. Okej, då startar vi er tid nu. Klockan dras igång där. Snälla Karlstad, hjälp oss, hjälp oss, hjälp oss. Hjälp oss, snälla Karlstad. Karlstad, hjälp oss. Här är de i väg. Och vi ska prata med den som är efter honom. Där är han, lika diskret som vanligt. Göran Bergström, välkommen. Hej Martin. Hej. I vanliga fall brukar man få tillbringa tid på sluten anstalt för sånt här. Men vad har du i handen? Här har jag jordens bästa hjälpmedel. Alla kasta bort. Lyssna. Upp, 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 ut. Nej, den slutar funka. Förbannat. Göran. Ja. Sluta med tutandet och berätta var du är. Karlstad. Du är där också. 47 telefonkiosker. Fel. De har satt upp en extra idag. Det är 48. Ja, det är ingenting som jag lägger mig i. Det är 48. Det är bara att hacka i sig. Är det 48? Ja, det är 48 stycken. Aj, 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 aj. 59 minuter har du på dig. Ge dig iväg. Lycka till. Göran, vi kommer att höra mer av dig sen. Men först ska vi ta en liten titt på den resväg som Jalle och Heavy har valt för att hamna i Halmstad. Jalle och Heavy startar sin andra vecka i Uppsala och fortsätter rymningen genom att runda sin gamla resväg. Dalarna är förstås ett måste, men sen blir det ett kort besök i Värmland innan killarna motvilligt drar sig neråt landet via Göteborg för att sluta i Halmstad. När grabbarna klarade sig förra veckan så innebar ju det att Micke Reuterswärd inte hade hittat dem. Men några minuter senare kom han fram till kiosken och de förbrödades de tre där. Och då använde sig Micke av en strategi för att hjälpa Sanna, nästa spårhund. Och han sa, kom grabbar, låt oss ta ett glas tillsammans. Och när vi nu kommer in i bilden och de ska utföra sitt uppdrag, så är det alltså så att de ska tillverka en maträtt från olika länder varje dag med en kock från just det landet. Och
notera, grabbarna är fruktansvärt bakfulla. Det är blybasker. Här kommer den. God morgon, vecka två. Nu måste vi gå. Jag vill inte nå. Så här kul kan jag åka tåg med henne ibland. Det är liksom ingen idé man väcker. Då blir han bara så jävla sur. Så då är det heller ingen roligt att åka tåg med henne. Århundsresa påbörjas bäst här inne på Buckriks. Vad tror du om det här? Får jag inte filma på den gamla? Jag vet inte hur bra på bilder då. Nu är vi inne på Café Blanche i Gävle och Jalle måste ha sig en kaffekopp för att komma igång idag. Och jag har fortfarande ont i halsen. Fan vad drygt det. Oj, nu svor jag igen. Förlåt. Ackans rakabajsare vad ont i halsen jag har. Eller järnspikar och dundertak vad ont i halsen jag har. 17 gubbar vad min hals gör ont. Aj, aj, aj då. Det var väl attan också att min hals ska göra så ont. Hjälp, min rymmarkompis har dött. Nu åker vi mot Uppsala. Där sov de i natt. Nu är det dags att köra hårt igen. Ja, så du kommer att jag var så slö i morgon. Den Micke Reuterswärds fel, det var han som bjöd massa lustiga drinkar igår. Ja, det är en jävla bov det där. Ja, japp, då ska vi börja laga mat här. Så vi ska laga någonting som heter någonting som den svenska kocken sa som just nu filmar. Men det får vi se vad det blir, det blir en överraskning. Det blir nog himla bra i alla fall. Vi ska nu gå och fråga, vad var den där maträtten hette nu igen? Maträtten hette Zürcher Schnatzlets mit Rösti. Ist super gut, schmeckt immer für alle, sag ich sag. Heute, heute, alright. Då vet vi precis vad vi ska göra. Ja. Då är det bara att laga på här. Okej, då ska vi lära oss laga det här idag. Vi förklarar hur man gör så. Vad var den där maträtten hette nu igen? Om ni inte tränar lite schweiziska, Kuchikaschle. Kuchikaschle. Vi måste lära oss säga den här maträtten. Ja, vi måste pröva våra köksvin här. Ett glas Gandia här som vi ska ha till maten. Det är ju alla bra kockar, de testar köksvinen. Annars går det inte att laga mat, det är bara så. Ja, han himla slät och fin smak va? Jag tycker det är en aning bara klar. Ja, så ingen gott ut. Vad var den här maträtten hette nu? Maträtten hette Oj, oj. Löken brinner, brinner löken. Brinner och röker. Nej, löken brinner. Snaran dras åt för nu närmar sig en ytterst målmedveten spårhund Gävle. Där har han inte gått. Vi ställer oss på ett smart ställe här. Nu sitter vi alltså här på baksidan av centralhotellet och har uppsikt över två av de tre utgångarna. Den är på alltså, men jag fick... Men de har gått bort, kör fram, jag filmar. Men vis av erfarenhet är Sanna osäker på om hon har fått Jalle och Heavy på bild. Hon tar upp jakten på killarna som obekymrat fortsätter sin rymning utan att ana ugglor i mossen.
börjar balla ur totalt. Jag och Hebby, vi har ingenting att säga, men vi pratar ändå. Det blir så här när man redan har fixat sitt uppdrag för dagen. Fixat sitt uppdrag för dagen. Då har man ingenting att göra. Ingenting att göra. Så springer man runt här och leker lakulajban. Och jag vänder och lämnar man i ett sånt här. Ja. Det är lätt att skratta åt det med Jallo Heavy. Ni vet inte om att Sanna låg in i den här containern. Inte. Nej, vi skulle ju dit för att lura henne. Ni skulle lura bort henne. Ja, det gick så där. Ja, det var lite skit får man ta ibland. Ja, och den lyckliga Sanna, det är helt omöjligt att smita från henne. Nej, jag vet det. Men det var första gången någon har blivit lurad på 10 000 spänn på 1,5 meters håll. Det var ganska snyggt gjort. Ja, det var helt okej. Vi gratulerar henne för det, men kom igen idag. Ja, nu är det kört. Det är alltså 48 minuter kvar. Ni har inte märkt någonting runt er kiosk. Det händer ingenting. Ingen verksamhet. Ja, det spränger ut gröna monster överallt. Okej, vi ska tillbaka till grabbarnas vecka. Och nu är det inte som förra gången. Nu är de bara trötta. Ja, hela våran har spruckit. För vi har sovit över. Klockan 8:30, måste ringa span nu. Våran buss har gått, våra tåg har gått. Bajs. Det säger helt enkelt jävla skit. Så nu är vi på väg. Så en free ride to Falun. Jag vet inte hur vi lyckas, men vi hittar alltid superhjältarna i Sverige. Och nu har vi en till här. Full på jävla taxi. Går det här till Mora? Ja. Åh, vilken tur. Det är Mora. Man är kutan nu då. Ja. Ja, hej. Vi är med på det här. Rymd, ja, det gör du det. Jag känner igen det. Hur gör det? Killarnas turné genom landet fortsätter och deras slutdestination är en inspelningsstudio i Vansbro. Det är dags för nästa megahit. Det är helt otroligt. Folk känner igen oss precis överallt. De hoppar ut genom fönsterrutor och rutor och skriker. Juhu, torrdimen! Sanna, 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 Sanna. Där är replokalen. Så här, att vi vet att Sanna Gutenstam vet att vi är i den här studion. Det finns bara en väg ut. Så hon står säkert utanför och väntar, så det är ingen idé att vi springer ut, utan vi tänker göra klart den här låten. Och sen ska Stefan och några kompisar bära ut oss i små lådor. Jag bärs just nu ut någonstans. Jag vet inte riktigt vart, men spännande är det. Och det är underbart, tåget stannar här. Sanna kommer slita sitt hår om hon står vid stationen. Och som grädde på moset har Jallo Heavy lyckats fixa så att tåget stannar mitt på linjen mellan två stationer. Vilken underbar tågchaufför.
Tack så mycket. Vi ska betala för att vi ska bara gömma oss lite när vi åker förbi stationen. Vi hoppar in på en toalett eller någonting. Vi kommer fram snart. Ser du någon Sanna? Jag tror att det är skvallerungar. Jag är inte säker. Det är en jävla massa ungar och kikar mot tåget, vet du, som de vore. Det är nästan samma som här. Så nu ringer de till Sanna och säger om vi gick på eller inte. Fy fan vad bra. De åker tåget. Det är så mycket tips. En står på station, en står de och trycker in en port, en sitter de i någon lägenhet. Jag vet varken in eller ut, om jag ska vara helt ärlig. Nu har jag alltså blivit konduktör här på kuppen, så jag ska röpa ut nästa station. Ja, då var det Äppelbo nästa. Nästa Äppelbo. Hallings restaurang. Malungsmännet, tjenare. Jalle. Tjenare. Ylva. Melle. Här har ni Jalle Sohebis egen Mellemen. Jag har tänkt på hur mycket på sista tiden. Har du det? Vad har du tänkt på? Jag tycker om dig så hemskt mycket. Vad snällt sagt. Tycker du om mig på platoniskt vis eller är det kärlek du känner? Vad betyder platoniskt? Nu har vi haft oss en välförtjänt sommar. Klockan är 10:30. Vi har fortfarande inte gått upp. Dabbvägen 36 i Malung. Här sover pojkarna i natt. Just nu råder lugn. Ett skenbart lugn må hända. Persiennerna är neddragna. Allt är sänkt i mörker. Kan de vara kvar eller är det ännu en fint? Klockan är 10:31. Skönt. Nu är det mycket på en gång. Nu pratar Heavy i telefonen. Det ringer på djupen och det plingar på dörren. Jag fattar ingenting. Jag går lägg. Fortfarande neddraget överallt. Fördrag, neddragna persienner. Fördragna gardiner. Och jag hörde någon som skrek där inne. Vände. Jag har fått samla på rull. Jag har fått samla på rull. Här vi har en plan. Plan. Vi har en plan. Jalle och Heavy, ni har ju varit väldigt stolta över att ni inte har haft någon plan, för ingen har kunnat tänka ut om ni inte har gjort det själva. Vad är det här för en plan då? Det kommer jag inte ihåg faktiskt. Nej. Ja, många planer den här veckan, fast ingen har gått hem. Vi ska höra lite med Sanna Gutestam. Sanna? Ja? Har du lyckats tänka i samma banor som grabbarna, nämligen ingenting? Ja, man måste ju köra lite planlöst och på känsla. Då tror jag man hamnar bäst liksom. När det gäller att jaga de här killarna. Kör planlöst där. Du har 40 minuter på dig att kolla allting. Och det händer en fruktansvärd massa saker i spaningsledningen här i studion också, kan jag meddela. Så att tipsen haglar in om de är sanna eller om de är falska. Om de är sanna? Aha. Om de är sanna eller gud. Ja, här händer det skojiga saker. Oj. Ja. Vi ska ta och titta lite på resvägen som tjejerna har valt. Nej, vi kan stå kvar den här kameran. Som tjejerna har valt. De lämnade studion och sen så gav de sig alltså mot Karlstad den här vägen. Ann och Eva sparkar igång i hemtrakterna och puttrar vidare från simhall till simhall. Och som så många andra håller de sig inledningsvis i de medelstora städerna i Mälardalen. Men sen drar de sig västerut och de avslutar veckan i Karlstad. Okej,
Uppdraget som Ann och Eva skulle utföra är ingenting annat än en eskimosväng. Jag sa kajaksväng för er, och ni är som ungefär som att dansa med en kanot. Men det skulle alltså inte vara, det skulle vara en eskimosväng. Snurra runt sådär ett varv på ett inomhusbad. Och vi var ju så glada förra veckan. Vi tyckte att vi med förmaningar hade fått ordning på Jalle och Hevis svordomar. Bara för att finna att vi hade blivit avlösta av 10 toppvinnarna på svordomslistan. Här kommer Ann och Eva. Nu jävlar tar vi dem. Ner för fan, fort. Kör för helvete. Tre fredagar har vi suttit och väntat. Vi får vänta på att grabbarna ska bli. Ja, precis. Det var duktiga, hoppas det är lika bra för er. Ja, hoppas vi med. Det är typiskt, broöppning. Allt ska man då råka ut för. De kanske har stuckit till, du vet, T-banestationen där uppe. Där man även kan ta, det heter nu, det heter de stora tågerna som går. Inte fjärrtåg, inte lok. Den här, alltså tunnelbanan som går lite längre, de som går på räls utomhus. Det står still. Det står still. Eller måste jag, det står still här också. Vad heter det då? Det heter pendeltåg! Pendeltåget ska vi ju till. Det ligger bara här uppe på Södermalm. Ja. Alltså ni vill åka gratis? Ja, alltså. Det kan man alltså inte hålla på med. Till Norrtälje, snälla. Det är alltså 35 spänn. Snälla. Ni är två stycken. Här. Titta, du har här svart på vitt. Vi är alltså ute. Det är tack snälla. Tack. Det här är inte slut. Eva, det här är sjukt. Det här är sjukt, ja. Kolla. Men du vet, det är det som är så otroligt. Ha hemlängtan första. Alltså, de har inte rymt en timme. Och så åker de hem. Vad är det? Hur man väl inte på rymmen? Dagens uppdrag är fixat och Ann och Eva lämnar Norrtälje för en mellanlandning i Enköping. Samtidigt som Göran tar upp jakten. Vad är det? Vi går in. Vi ska se om vi kan få vila ett par timmar. Om du kunde hjälpa oss att vi bara kan få ett rum och vila ett par timmar, för vi ska vidare, va? Okej. Helt idealiskt! Kanon! Hej, hej! Det är ingen som har varit här med någon kanot. Det är ingen som har varit här och paddlat med någon kanot här och gjort någon eskimosväng. Ja. Intressant. Det är bara 3/4 sedan som man var i Norrtälje. Ja, okej. Det var bra. Han är säkert i Rimbo. I Rimbo. Där öppnar de nu. Ja, de har öppet där nu. Så att, och det är bara 2 mil dit. Vi drar till Rimbo också. Har du sett brudarna? Inte? Har ni sett brudarna? Sluta tugga på naglarna. Efter lite eftermiddagsvila på hotell Astoria i Enköping gör Ann och Eva ett smart drag. De reser vidare till Sala. Min engelska är fin, skolengelska. Vad gör du? Kolla. Enköping. Brudarna är på hotell Astoria. Astoria Palace. Vi tror att de är där över natten. Vi ska försöka smyga in på hotellet utan att checka in. Då checkar vi in i risken att vi röjer oss här. Va? Här kan vi sova. Här har vi vatten och allting. Vi kan borta tänderna här. Titta. Det är ju perfekt. Tror
vi har lyckats gidra bort Göran idag alltså. Ja, jag vet inte fan. Jo, lite, jag tror... Ja, han är lurig, det är han. Himla lurig är han, men det är på något vis så... Han är rätt rar ändå. Vi är på femte våningen högst upp. Tydligen är någon... Ja, det är något förråd. Och... Vi har ju tänkt faktiskt då... Jävlar! Åh, hjälp. Om man säger så här... Ibland går inte allting som man har tänkt sig. Shit! Jävlar, vad slog järnbord. Ja, Ann och Eva står i en telefonkiosk i Karlstad. Ni lyckades blålura Göran där. Ja, det känns rätt bra. Ja, och så blev ni rätt bra på det här med Eskimo-sväng också. Ja, men du ser väl, vi är görduktiga. Jo, men problemet var att ni höll på att drunkna de tre första gångerna. Nej, inte de tre. Nu överdriver du. 10 första. Hur många gånger fick ni prova innan ni klarade det? Nej, vi klarade det med en gång. Se hur näsan växer i telefonkiosken. Ja, det är såna här, om man ska berätta skämt så är såna här tjejer helt ovärdeliga. De skrattar åt allt. Nå, vi ska gå tillbaka till den andra delen av veckan. Mera klor, mera Eskimo-vändningar, men mindre madrasser. God morgon. God morgon. Nu är det alltså söndag morgon. Hoppas att jag sover gott som en liten gris. Har du sovit gott? Titta här då. Ingen madrass. Ingen madrass. Nej, det gick ju inte att sova på madrassen. Det fanns ju ingen madrass. Det är konstigt. Det finns ett badhus i Sala och det finns ett badhus också i Heby. Vi ska ta båda två. Vi ska försöka näsla oss in i damernas på omklädningsrummet och ta brudarna i smyg med kameran. Vi har 6 kvar. Kan vi filma dem här i damernas omklädningsrum, då är det perfekt. Hur gör du nu? Ja, du Göran, hittar du hit och är du duktig. Jag känner för att träna, för att liksom lite grann slå av sig sina aggressioner här, för det här är, det är inte roligt. Vi har noll koll. Och medan Göran tränar reser Ann och Eva också till Västerås, rakt in i hetluften. Tjejerna är på McDonalds utanför Vasagatan och vi är i Västerås. De är och pratar med en busschaufför. Nu har vi chans att ta dem. Var beredd att filma här nu. Roy. Ann? Ja? Göran var där borta alltså. Ja, men då har han redan filmat oss. Så åker han upp och runt där i soffan. Fan, helvete. Vad fan ska vi ta vägen då? Kom och lär sig bäst.
Undrar hur det här gick, ja. Att vi inte tog upp kameran och filmade honom. Vi missade kanske bara med någon minut. Oj. Vad skönt att vi får lite spänning. Att vi har liksom jakten igen. Vi känner här verkligen att vi är på G här nu, va? Jag vill inte. Kan du sova en liten stund till? Så kötar du åt. Min frisyr. Min frilla. Vi sticker till Eskilstuna. Brudarna åkte till Örebro, därför åker vi till Eskilstuna. För att förmodligen de har vänt upp och ner på allting också. Eskilstuna är taktiskt riktigt. Här är vi i mitten utav hela deras färdplan. Du skvallrar inte, va? Jag tycker så. Vad tipsar du när vi tipsar inte? Nej, tjejer ska hålla ihop. Vi ska till Eskilstuna. Och ni får bara en vecka på er. Synd om det. Man känner på er. Tack så jättemycket. Hej. Polisen nästa. Jag blev bjuden på kaffe och kokosbollar på Eskilstuna hos Eskilstuna polisen. Och här nu ska vi ringa till och försöka få upp kanoter eller kajaker hos kanotcenter. Förmodligen kommer våran spårhund Göran Bergström med hunden Roy och sin kameraman i en blå Volvo V70 kombi. Han kommer att komma hit om man inte redan är här. 6:05, 14:61. Vilken tur vi hade. Det visar sig att det här alltså köra den här tvärtom taktiken har fungerat perfekt. Brudarna är förmodligen på väg nu till badpalatset Eskilstuna och göra sitt uppdrag. Vad heter du? Micke. Är det honom jag pratar med? Ja, tack. Det här är ju kanon, grabbar. Upp med hävan, filma i smyg. De är där nu. Vi vet att brudarna är där tillsammans med Radio Sörmland eller vad det kan vara. Tjejerna kan ligga och trycka på relaxen på damernas. De kan vara i bassen, de kan vara i solarium, vad som helst. Och vi vet ju hur det är. Går jag in på damernas så blir jag ju utkastad. Så att det vill jag inte utsätta mig för en gång till. Utan nu ska vi försöka ta dem från ett annat ställe. Nämligen bakvägen. Ja, vi undviker alltså konsekvent alla skämt att hänga på Görans sista mening där. Utan vi konstaterar helt enkelt att Göran har misslyckats återigen. Och det är han som har gett desperationen ett ansikte. Rymmarna måste hålla sig inom landets gränser. Men spårhundarna får bege sig vad de vill. Vi ska nu lansera en ny svensk filmhjälte. Lite bonningare än den vanliga. Det här är inte James Bond, det här är Göran Bonde. God morgon, välkommen. Tack, Bergström, Göran Bergström. Tjejer, nu har vi grejer så vi kan bugga er överallt. Fota er överallt. Vänta bara så ni får se. Bye.
kommer ju från London. Det är ju land ju. Det är bara de här grejerna jag har. För sista gången. Vad skulle du göra med grejerna? Ja, men jag säger ju det. Jag skulle bara burka grodan. Ja. Desperationen har alltså fått ett ansikte. Vi måste, Sofia Eriksson, spaningsledare. Göran, vi pratar med Göran. Oavsett, vi förstod att det var lite skoj hela, men hur i hela friden kom du in på 10 Downing Street där? Nej, det är så här att jag har ju kompisar som jobbar som livvakter för Prince Charles i England, så att de fixade det. Och släppte in dig? Jamen. Grattis, England. Ja, hur går det spaningsmässigt? Du har alltså 27 minuter på dig. Ja, det är tungt, därför att vi hittar väldigt dåligt och det ösregnar och väldigt besvärliga förhållanden, va. Men vi har åkt igenom Våxnäs, Hultsberg, Råtorp, Gruvlyckan och Herrhagen, Haga, allt vad det är. Och nu är vi inne i centrumområdet här och röjer. Mycket tips, Sofia. Mycket tips. Jag kan säga att det är många som ringer om Tylösand, fast ger ingen specifik adress. Så ni som har ringt om Tylösand, ring gärna igen och säg var. Och säg Tylösand. Och säg Tylösand och specifik väg. Vi lämnar Göran och går till Ann och Eva, som då har 26 minuter kvar till lite pengar. Hur går det? Märker ni av någonting spaningsmässigt runt omkring? Nej. Hej! Ingen liten helikopter möjligtvis som brummar där över? Nej. Det är så lugnt och skönt fast det regnar på oss. Usch då. Är den ute? Jaha, har ni inget tak på kiosken där? Det blir väl att... Hur går det på Karlstadspåret då? Den läcker! Det är läcker kiosken, ja, just det. Karlstad är ju en svår stad. Jag vet att Sanna har misslyckats också där med att ta 17 minus. Så den kan vara knepig att hitta i. Ja. Och man vet ju inte, de kanske står i samma kiosk. Ni behöver mer tips. Mer tips. Tar vi Sanna, eller vi tar Jalle och Hevi då. Hej, vad är topsen? Va? Jalle, vad är topsen? Fram med topsen, annars kommer det inte gå bra. Jag har Jalle och Hevi topsen. Vad fan? Nej. Så. Märker ni någonting? Ni har bara 22 minuter till pengarna. Märker ni någonting? Nej, men det är jävla lång tid. Ja. Då går vi till Sanna då. Har ni någon framgång på... Nej, där går Sanna och Eva. Nej. Alltså, jag får en väldigt massa tips till en väldigt massa ställen där det inte finns några telefonkiosker överhuvudtaget. Jag har varit på travbanor. Var är det bra, Sanna? Nu är jag utanför Trade Center. Här finns ingen telefonkiosk. Nej, det är... Jo, då leta lite. Sofia, fortsätt att jaga. Vi ska ta en liten paus härifrån. Vill ni veta hur det sista programmet av På rymmen för säsongen ser ut, hur det slutar, så välkomna tillbaka. Då kommer ni få veta, kommer Jalle och Helvi få några pengar? Kommer Anna och Eva klara sig första veckan? Kommer vi få hjältar? Kommer vi få lorare? Kommer vi få vinnare? Välkomna tillbaka. Allt löser sig till slut. Underpausa, Sofia, då vi givetvis jagar. Vi börjar i Halmstad. Vad har hänt? Ja, i Halmstad har då Sanna åkt runt här. Hon har fått mycket tips. Hon har börjat norrifrån, åkt hit, tagit centrum. Och nu så är det alltså Tylösandstipsen som är lite luriga eftersom inte de har varit specifika. Så hon beger sig nu lite mer hitåt. Ja. Och struntar i Tylösand. Upp mot Tylösand där och Stening och sådär. Ja. Vi får titta lite här. Jalle och Hevi, hej. Ja, hej. Är det så att ni befinner er i Tylösand? Jag vet inte då. Ni har ingen aning? Det? Okay. Nej, jag vet inte vad det heter här alltså. Jag har inte hittat telefonkiosken. Det var någon andra. Det var några andra. Vi tittar på Sanna då. Sanna, hur går det för dig? Är du på väg mot Tylösand? Nej, jag skippade Tylösand. Jag åker mot en stadsdel som heter Gullbrandstorp. Gullbrandstorp, du skriver på en karta var du är någonstans. Har vi någon karta på Sanna var hon befinner sig? Där är hon alltså och via GPS följer vi henne och du är alltså på väg ut från centrum mot Alet och Rotorp och så vidare. Stämmer det? Det stämmer. Okej, okay. Då går vi till Ann och Eva som befinner sig i Karlstad. Hur har du gått där, Sofia? Ja, det är svårt alltså. Tipsen är väldigt spridda så jag uppmanar alla Karlstadbor att genast gå ut och kolla i telefonkioskarna och se om det är några söta damer där och ringa in och tipsa. Vi behöver fler. Det är någon morbid människa som har ringt, kan jag meddela, med röstförvrängare och lämnat in tips. Det är lite märkligt tycker vi. Ja. Men det märks verkligen att det Karlstad, att jag vet inte om ni har jobbat, men det är mycket falskt tips och de är helt spridda över hela. Det är jättebra nu när ni har fått jätteklädsamma saker i tidningen. Det är bra. Ja. Hej Värmland! Hej Värmland, Göran. Ja, jag är Krona Parken.
Du är Kronoparken. Men jag känner mig som ett blindstyre, för att det ser ju knappt någonting här. Det är kolsvart. Ja, det är det så här års ute, så här dags. Var är du på kartan? Vi tittar på kartan så kan vi se var du är i alla fall. Där, du är vid Norrstrand. Nej, där i Kronoparken är du, ja. Och vart är du på väg, Göran? Vet du det? Ja, vi är på väg att åka ner igen via Norrstrand och sen försöka ta hamnområdet här som avslutning innan vi åker för sista svängen uppåt norrut. Okej, vi får se hur det går för dig. Du har alltså 12 minuter kvar och för Jalle Heavy så gäller det 9 minuter. Så skynda på och spana, Sofia. Så ska vi visa hur det ser ut när det ligger till på vinstfronten. Så här mycket kan grabbarna vinna. Lördag, Grand Hotel i Gävle. Jalle och Heavy lagar röstig provsmakar matlagningsvin och har det trevligt. Medan Gutestam smyger omkring i buskarna. Två avtrubbade rymmare promenerar sedan rakt in i fällan. Tyvärr killar, inga pengar trots lysande matlagning. Söndag, här ska bjudas på turkisk omelett under ledning av Hallis som jobbar på La Scala i Malung. Mycket lök, ingen Gutestam och 10 000 kronor till Jalle och Heavy. Måndag, efter en natt hemma hos Heavys flickväns föräldrar i Malung, lockas spårhunden fram av morgonrapporten. Beiner, ont beiner! Ska vi ha en lilling? En lilling ska vi ha. Ja. Werner och Werner slår till igen, den här gången på restaurang Nygatan 14 i Karlstad. Den tyske kocken Günther lotsar Jalle och Heavy fram till kulinariska höjder. Godkänt 10 000 kronor. Ich bin der Poltergeist. Tisdag, hygien är viktigt. Livet måste gå vidare. Till Skövde och restaurang Kryddan. Kvällen slutar kungligt på hotell Billingehus. Lite skumpa här. Vilken lysande dag. 10 000 kronor till Jalle och Heavy. Onsdag, gissar vem som också har sovit på Billingehus. Jalle och Heavy varnas och söker skydd i köket. Men Gutestam ger inte upp och fattar posto på taket. Uppdraget utförs med hotellets italienske kock, spaghetti carbonara. Men dagen är förstörd när Jalle och Heavy flyr på hotellets cyklar. Inga pengar. Veckan går mot sitt slut och på torsdag tar Jalle och Heavy tåget till Göteborg. De har en plan. Här har vi alltså våra bilhandlare. Ska vi då kika om vi hittar någon bra bil. Vi kan brumma genom Sverige. Det här. Jalle och Heavy får bilen gratis mot att de gör 20 armhävningar. Kom igen! Dagens rätt lagas tillsammans med holländska Michelle på restaurang Amsterdam. Men frågorna hopar sig. Vad ska de göra med bilen? Och vad håller Sanna på med? Torsdagen ger vinst och sammanlagt blir det 40 000 kronor. Bravo! 40 000 kronor den här veckan, 30 000 förra veckan. Det står alltså 70 000 kronor på spel, men 30 från förra veckan får de ju behålla, givetvis. Och för tjejerna så ser vinstprognosen ut så här. Lördag, hemma bäst, tycker Ann och Eva som väljer tryggheten i badhuset hemma i Norrtälje. Och en eskimovändning får man inte till i en handvändning. Slutligen lyckas Eva och vi godkänner givetvis 5 000 kronor. Söndag, Ann och Eva cyklar 17 kilometer till Sätra brunn utanför Sala för att bada med sina kajaker. Godkänt och 5 000 kronor till damerna. Det här var inget bra. Det funkar inte, de såg ju direkt att det var något fel. Måndag, i sin iver att ta sig fram till ett trevligt badhus, gör Ann och Eva misstaget att korsa Kungsörs kommun som de redan har vistats i. Så det hjälper inte att båda två klarar eskimovändningen idag. Inga pengar. Men ingen större lycka för Göran heller. Ja, jag tycker faktiskt att vi var värd att lyckas idag. Tisdag, livrädda för spårhunden, slår Ann och Eva till tidigt som attan med hjälp av en olympisk silvermedaljör i Katrineholm. Blir godkänt igen för vår Eskimo-duo. Stämmer ingenting. Göran har ingen koll överhuvudtaget och blir allt mer desperat. Onsdag med fördragna gardiner utförs dagens eskimosvängar på Eirabadet i Örebro. Och sen är det dags för kläbyte och småningom tas damerna emot med öppna armar av Karlskoga polisen. Vinst igen, 5 000 kronor. Torsdag, finaluppdraget i Karlskoga. Och ser man på är det inte hela kanotlandslaget som coachar. Agneta Andersson, OS-guldmedaljör, Martin Hunter och Marie Haglund.
garanterad Eskimo-sväng och 5 000 kronor igen. Sammanlagt 25 000 kronor. För tjejerna och Sofia. Sofia Eriksson kommer. Ja. Nu ska vi försöka få till det. Jallo Heavy, någonstans i Halmstad. Ja. 4,20 kvar till 70 000 spänn. Märker ni något? Ja, nu är det spännande. Det är mycket pengar här, men de ska vi... Ja, det är klart det är mycket pengar, men ser ni någonting spaningsmässigt runt omkring er? Nej, faktiskt inte. Det är rätt lugnt här, måste jag säga. Nej, men de ska gå ut och säga. Ni säger inte i alla fall om ni hör någonting, eller hur? Det går till Sanna. Jo, men vi hör grejer, men inga farliga grejer. Det går till Sanna som spanar. Sanna, du är där. Vi tittar på en karta. Vart du är på väg någonstans? Guldbrandstorp. Du är på väg till... Väldigt många tips pekar mot Guldbrandagården. Och du är alltså i Kristineberg nu. Inte så långt ifrån centrum i alla fall. Ja, men... varför tror du att de är där? Är det något säkert tips som någon litar på? Nej, men man kan inte lita på någonting när det gäller de här grabbarna. Det är bara att köra på ren intuition alltså. Det var därför jag skippade Tylösand. För att jag tror inte på de här säkra grejerna. Utan det är bara att köra på känsla nu alltså. Okej. Du får kolla om det är Sandra, du får kolla om det är en hamburgerrestaurang eller någonting i närheten. För de är säkert hungriga, vet du. Precis. Ann och Eva då, vi tittar hur det går där. Upp till Karlstad, prydda tjejer. Hur ser det ut där? Det är lugnt. Är det sant? Ja, jättelugnt och skönt. 6:30 Vi vill hälsa till alla hjälpsamma människor. Ja, men det här är inget program man hälsar i, kan jag säga. Det är helt fel. Jo, vi vill göra det. Ja, lycka till. Men ni får inte göra ändå. 6:30 kvar och då går vi till Göran som satt i dimma förut. Där är han. Det är ändå värd. Det är fruktansvärd dimma i Karlstad. Ja. Här kan vi se den. Jag kan ju säga att jag vet att det är oväder. Göran åker kring i hamnen och letar. Ja, Göran, vart är du på väg någonstans? Vi tar nu mot Herrhagen och det har samtidigt kommit in lite tips här som pekar mot hamnen. Men vi vet inte vart det är. Kan du, Sofia, ta reda på vart? För det finns ju flera hamnar här. Det enda vi har hört här inne är mycket tips om hamnen i yttre hamnen. Men det är ingen som säger någon specifik adress tyvärr. Yttre hamnen. Vi tittar på en karta, Göran, vart du är på väg. Så vi och alla Karlstadbor ser exakt vad det är. Du är alltså... Norrstrand där. Tipset är att det är nedanför Herrhagen, söder om Herrhagen, nere i hamnen. 5 minuter kvar, Göran. Ja, men vi kör. Kom igen nu. Ja, då går vi till Jallo Heavy. Där är 2 minuter kvar till 70 000 kronor. Oj. Nu är det en spårhund här. En hund i alla fall. En arg hund. Är det en arg hund? Han skäller. Det kan vara Heavys mage också. Det är inte helt utrett. Ja. Jaha, men... Man vet aldrig. Om en liten stund så kommer jag alltså tala om den korrekta adressen var ni befinner er någonstans. Nej. Jo. Jaha. Hör vad han skäller och är arg. Ja, den här är det en som är tränad att spåra upp rymmare. Det är polishund som gör har rekvirerat. Han har åkt fel. Sanna, var är du? Sanna, på väg. Jag har ännu inte kommit fram till det här stället. Nej, det är oväder där. Det blixtrar och dundrar. Oj. Ingen karta får vi se då. Karta. Där. Och Guldbrandstorp, hur långt är det däremellan då? Är det alltså, det är 1:15 kvar. Nu är det fruktansvärt bråttom, kan jag säga, man ska till Guldbrandstorp. Nu är det väldigt bråttom. Vi har ju tagit en chansning här eftersom vi även har fått tips på Tylösand. Och är detta fel nu att de står i Tylösand, då är 20 minuter dit nästan. Så att då... Ja, vi står i Tylösand. Sanna, Sofia. Ja. Jag kommer nu att berätta den korrekta adressen på Jallo Heavy. De står på Tångvägen i Haverdal. Och dit är det en väldigt, väldigt bit, kan jag säga. Oj. 5 sekunder kvar. Ja, det syns, Anna. Jag läser. Det är alltså ett genidrag. De är i Halmstad kommun. Ja, det var långt bort. Vi har inte fått ett enda tips därifrån. Jag är besviken på er. Tack, Halmstad. Jallo Heavy, det är 25 sekunder kvar till 70 000 bupp. 70 000. Sanna, var är du? Sanna, jag är inte där, det kan jag säga. Nej. Eftersom du inte får köra fortare än 70 på den vägen, det vet jag. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sanna. Syn, Sanna.
Grattis grabbar. Ja, det är nästa. Grattis Jallo Heavy. Jag har ingen hatt. Jag har fått gilla. Aj, min hatt sitter inte kvar. Jag kan hålla i den här. Håll i min hatt. Jag håller i din hatt. I vår serie Hur kul kan två killar ha en telefonkiosk, vi idag kommer till finalparet. Jag tycker ni är skyldiga Sanna en middag nu som ni får laga själva, eller hur? Ja, precis. Då går vi direkt, då går vi direkt över till Ann och Eva och ser hur det står till i Karlstad. Där. Och tiden vi har kvar där är alltså 2.30. 2.30 till 25 000 kronor. Ni måste väl ändå märka om någon aktivitet, eller hur? Nej, vi hör ingenting. Jag tror att det är sant som... är det det? Det brukar stå lite folk. Det är klart det är sant. Ja, men man vet aldrig med rymmare. Så vi kollar med Göran då. Är du ute på rätt spår eller var är du? Ja då, vi har då sett skylten där det står yttre hamnen och så vidare. Va? Bra så att, Göran. Vi är på G. Toppen. Okej, du har 2 minuter på dig alltså. 2 minuter på att... Och du ska alltså till yttre hamnen. Vi ser återigen på en datorbild. Göran, vi har ett ben till Roy. Va? De har ett ben till Roy. Ja, det är bra. Vi kommer. Vänta kvar där. Ni får säga vad ni är tjejerna, så kan det vara svårt att komma fram. Om 45 sekunder så kommer jag alltså tala om var ni befinner er någonstans. Oj. Och då blir det kanske lite hetsjakt. Vi får se. Är det julgranspynt ni har i tinningen där, eller vad är det? Ja, precis. Jättefint. Ja. Visst är det. Ja, annorlunda i alla fall. Ja, okej, Göran. Ska vi se om vi kan få se på en karta vad Göran ska någonstans då. Vart är du på väg? Samma ställe, ner till hamnen. Ja, men du vet, det är ju mycket smågator och allting här. Det är Vi försöker att köra så fort det bara... Men vi har ju någon bil framför. Stå på då! Nu börjar Göran skälla ut andra trafikanter. Det brukar vara ett gott tecken på att han befinner sig i närheten. Säg nu! Ska jag säga nu? Vart han står någonstans? Nej! Okej. Tjejerna står... Ja, men om ni tystar så ska jag... Tjejerna står i hörnet Gasverksgatan och Stuvargatan nere i Vänerhamnen. Där. Vi tar du 45 sekunder på dig. Nu börjar Göran titta åt höger. Han börjar köra rakt fram. Och vem pratar han med nu? Du! Ja, han pratar om vi har en bil här som är en sån här bevakningsbil. Falks. Ja, vad har det med saken att göra? Vad är det nu, Göran? Vart står du någonstans? Har du långt dit överhuvudtaget? Är du närheten? Det är där i hamnområdet, Göran. Du måste hitta dem. Vi tar en karta igen. Ja, men hitta och hitta. Jag kör ju hela vägen här runt. Nej, strunta i kartan då. Det är bara att där gick han bort fullständigt i 2 meter dimma. Och till tjena. 1, 2, 3, 2, 1. Tjejerna har alltså klarat sig och får då 25 000 kronor. Göran, var är du någonstans nu? Det är andra gången jag slår 180 grader. Folk pekar inte höger och vänster, runt och ner och hit och dit och fram och tillbaka. Du förstår det. Var är du, Göran? Yttre hamnen. Men säg vart ner då. De är alltså hörnet Gasverksgatan. Men kan ni vara tysta i 2 sekunder? Och det är för sent och allting. Ja, men Gasverksgatan, Stuvargatan, nere i Vänerhamnen är den korrekta adressen. Vänner, vart är det nu då? Han är på väg mot Vänervägen och vi andra som Göran som däremot kan gå bort sin telefonkiosk till. Vi går och han tittar lite. Han kämpar på fast tiden har gått ut. Ja, det tycker jag är bra arbetat. Ni har gjort ett bra jobb också. Men vi går till Jall och Heavy och tittar lite då. Där är det fest i hyttan. Skojs i telefonkiosken, Martin. Hur är det med tävlingen här? Hubbla, hubbla, hubbla. Vi leder SM i skoj i telefonkiosk för tillfället, ska jag kan tro. Ja, det tror jag. Jag har aldrig haft så roligt i en kiosk någon gång. Nej, telefonkiosk i alla fall. Det skulle vara när jag ringde till nummerupplysningen förut och skämta lite. Det här är fan roligare. Okej, ska vi se om Sanna är på väg fram till er. Sanna, är du där på väg fram till dem?
Ja, jag är faktiskt på väg till killarna. Be att de stannar kvar där nu så jag får gratulera. Ja, men de har så roligt i telefonen. Ja, det är bra. Okej, okay. Vi tar Ann och Eva då. Ann och Eva, 25 000 kronor rikare. Ett stort grattis. Tack så mycket. Ni kan nog också vänta er Göran Ditens vilken sekund som helst. Göran, ska vi följa dig på din väg fram då? Men du, det är ju inte klokt, va? Det var en bevakningsbil som sa haka på, haka på. Och hur tur har man då? Man hamnar helt fel. Nu. Och nu är du på väg till Hagfors, eller? Nu ska han få här. Vänta, nu ska vi kliva ut. Nu, ja, är det slutläckt. Glöm inte att det här är direktsändning. Det vi nu kommer se, det händer. Ja, eller händer inte verkligen. Där har vi en lampa. Där har vi tre glada uppsluppna konstabler. Kom här, vad i alla fall. Och nu har nu, Göran nu hittat dem. Nu ska du få se här. Nu ska Ann vi ta och... Oh. Ann och Eva. Du kan öppna nu, Göran. Det är okej. Okay. Hej, tjejer! Hej! Ja! Ja, snacka om gelanger. Här får du gelanger. Oj. Och i och med att de alltså har träffats har ni nu också fått svaret på vad var det Göran köpte i London. Det var det där. Svårare än så var det inte. Vi ska få träffa nästan alla som har varit ute under den här perioden. Så att här har vi ett hyde av folk. Vi presenterar er. Fort. Eva. Liss. Patta. Linus. Teresa. Laila. Tord. Laila Tord, om ni inte hörde det. Ingrid. Lena. Don. Daniel. Lena. Och då måste vi då Daniel som då har likt alla andra killar i det här programmet ta av den här. Okay. Ja. Hur mycket pengar vann ni då? 75 000. Vad har de gått till? Ingenting. Hä? Inte någonting? Nej, men går åt lite. Vi ska ha fest. Ja, vad trevligt. Ja, men då kommer. Alla som vill komma på fest är här med inbjudna. Dan och Daniel står för alltihopa. Vad var roligast när ni var ute och rymde? Ungefär lika mycket som du pratar i telefonkioskerna. Stefan Mellqvist var kul. Ja, Ninna. Newton. Dansa var kul. Så var det kul att gå i damkläder. Ja. Ja. Men jag har slutat med det nu, har min terapeut sagt. Så jag får inte göra det längre. Eva och Liss, ni var det första paret ut, men åkte fast. Vad fick ni vara med om för äventyr? Ja, en väldig massa skoj. Vad var roligast? Brandmännen tycker jag. Brandmännen i Hemsan, det var en höjdare. Ja, de hjälpte er väldigt mycket. Det gjorde de minsann. Ja. Och så har vi Tord och Laila längst bak då. Rymde i kalsonger, Tord, nästan. Ja, det var snudd på, ja. Det var väldigt värme ute på den tiden när ni var ute. Förr i tiden. Vi hade tur med vädret. Ja, ni hade väldigt tur med vädret. Det var så på stenåldern. Ja, och så hade vi då den skånska delegationen. Ja, kul och inte. Och ni, vad var roligast för er? Det var när vi var i Hedemora hos Dan och Daniel. Och så åkte ni raggarbil. Ja, det var roligt. Det var som höjda. Inga andra gjorde. Ja. Det här är alltså den grädda av elitrymmare vi har i Sverige för närvarande. Jag tycker att de är värda en gigantisk applåd för det slit de har varit med om. Och jag vill bara att vi tar en snabb titt hos Jallo Heavy som... Jag vet inte om det finns några alkoholfria alternativ där, men jag är tveksam. Vi går till Ann och Eva då, som också har en liten där fulla av det som Göran hade med sig från London. Det är den som går. Där är Göran. Hej! Men vilken kamera ska vi titta i? Det spelar ingen roll, det är vi som ser på er så bryr inte så mycket. Vi från alla håll, vi önskar er ett stort grattis och mina damer och herrar, programserien På rummen är över för den här gången. Vi får se om vi kommer tillbaka. Vi skulle få se om vi ville göra det här igen. Välkomna tillbaka. Tack så hemskt mycket för oss. På rummen är avslutat för den här gången. Jag tror att det är fest här.
Vi vill inte leka kura, gör man det.